Nooshi Dadgostar, Tidöpartierna kommer ändå göra ganska mycket. Som Lotta Edholm sa här, att det är mer än vad man någonsin har gjort sedan friskolorna startade. Kommer det att räcka, tror du? Nej, inte alls. Jan Björklund sa ju också att riskkapitalbolagen måste bort från svensk skola. Och andra regeringar har ju sagt de här orden som Johan Persson också nu säger. Men man går inte till botten med det här systemet som jag skulle kalla sjukt, nämligen vinstintresset som finns här underliggande. För de här eleverna är det ju inte viktigt att bolaget får ta ut vinst. Alltså att våra pengar ska gå till våffelstugor eller till en skärgårdstomt. Det kan inte vara rimligt.